I'm out here losing my stride, cursing my pride, ticking time. Because I really had too much to say, and it was jag måste börja med att tacka våra gäster, för ni är så jävla grymma. Det är ni som gör Pure. Kenza! Så ni kanske ser att det blir lite skakigt som att stå här uppe. Det kommer inte riktigt mycket att stå på scenen. Sara Varga! Tack så jättemycket. Jag ska väl tacka dig, Marcus Alex. Det är du som har lurat in mig i det här. Pernilla Wahlgren. Vinnaren av årets modell är Nelly. Ellen Bergstad. Du är så jävla vacker. Alltså jag tänker såhär, om inte ens du kan framkalla någonting heterosexuellt hos mig, då är jag jättehomosexuell. Jag är jättehomosexuell.